Uppgift 34. För vilka värden på talet A har andra gradsekvationen x upphöjt till 2 plus 8a är lika med 4x komplexa rötter? Ja, ska vi kolla. Vi kan göra ordning först på dem. Minus 4x till båda led då. Så har vi x upphöjt till 2. Så tar vi 4x och därmed 8a är lika med 0. Det är redan i PQ-form, så kan vi använda PQ-formeln. X är lika med. Vår P är negativ 7, så negativ 4 menade jag, inte 7, dividerar med 2. Plus minus roten ur. Vi har fortfarande negativ 4, dividerar med 2. Parentes i kvadrat, minus C, det är 8. C säger jag, Q menade jag. 8a. Då har jag 2 plus minus roten ur. Vad blir det nu då? 2 också. I kvadrat det 4 minus 8a. För att få komplexa rötter, det här inuti parentesen, roten ur, kvadratroten som vi är väldigt intresserade av. När de är negativ, alltså hela den här är negativ. Här inuti är negativ, så det betyder vi får error till vår miniräknare. Så vi har inga reella rötter, bara komplexa rötter. Så vi ska se till att den blir mindre än 0, alltså negativ. Så jag sätter det här både led med 4, så får jag negativ 8a. Är mindre än negativ 4. Och sen dividerar vi negativ. Dividerar vi negativ 8. Så har vi a. Och sen flippar vi. Så vänder vi olikhetstecken då. Det är en halv. Så det ska vara a ska vara större än halv.